Rådas Arvid Lidholm efter 2-0 i derbyt hemma mot Mälby. Känslan direkt efter match? Det är jävligt bra känsla. Alltså. Vi är starka och vi gör det bra även fast vi inte spelar så jävla bra. Men målen kommer ju. Vi håller tätt, det är det viktiga. Ja, ni pratade direkt efter match om att ni kanske är till och med lite nedtränade så här års. Mm. Är det så det känns i benen? Jag känner mig pigg. Men ja, det är vi har ju tränat hårt och vi fan ligger på 3 pass i veckan ungefär. Så det blir det är klart det tar lite i kroppen i slutet på veckorna. 2-0 som sagt efter en ganska knackig första halvlek. Vad säger ni när ni kliver in i paus? Det är att ta jobbet. Målen kommer ju bara man skapar chanser. Jag tycker vi hade koll i första halvlek också. Bara att vi hade lite otur och det vände lite på slutet kanske. Då var det som var avgörande. Sen gör Tom Johansson 1-0 och sen så sätter du spiken i kistan med 10 kvar. Du såg pigg ut idag. Ja, det kändes jävligt bara. Hoppas det håller i sig. Kan du berätta lite om ditt mål där till 2-0? Jag vet inte fan vad som hände. Jag fick bollen. Det kändes som jag hade helt fri yta. Det blöla typ lite flipperspel och så hade jag helt fri gata bara. Så det var ju bara att lägga in bollen. Jag hade ingen på mig precis. Och 2-0 som sagt i matchen och du 3 poäng där. Nu är det inte så många kvar. Och vad har man för några förhoppningar här nu inför slutet av serien? Vinna serien är klart. Det är det enda som räknas. Vad kommer krävas då för att Råda ska vara överst och spela i 4 nästa år? Kämpa så här mycket varje match så tror jag vi klarar det. Då önskar vi stort lycka till med det. Tack ska du ha.